Klimatmålen kräver omställning och staten investerar hundratals miljarder i gröna satsningar. Kan och bör politiken styra näringslivet? Främja den gröna omställningen. Hur ser de statliga satsningarnas resultat egentligen ut historiskt? Och vad händer med ett samhälle där staten försöker kontrollera ekonomin? Vi ligger i världsfronten. Dessa frågor tar jag upp i veckans video om grön planekonomi. Jag finansieras inte genom kolossala statliga kreditgarantier och är därför helt beroende av era frivilliga donationer. Om du uppskattar mina filmer hjälper du mig därför att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Så ett stort, stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om klimat, om kapital, men mest om kontroll. Häng med! Planekonomi är ett ekonomiskt system där produktionsmedlen ägs av staten och där allt från priser till produktionsmål styrs av en central planeringsmyndighet. Detta skiljer sig från marknadsekonomiska system där utbud och efterfrågan regleras av privata företag och konsumenter. Problemet med att centralisera ekonomiska beslut är att beslutsbördan snabbt blir omöjlig att hantera, vilket gradvis leder till en allt större felallokering av kapital. Rent praktiskt innebär detta att en centraliserad myndighet helt enkelt inte klarar av att förutsäga hur många plåster, mjölkliter och traktorer som samhället kommer att behöva under en femårsperiod. Något som uttrycktes med hårresande tydlighet genom de forna öststaternas ständiga brist på basvaror. På grund av detta förkastade västvärldens demokratiska stater den auktoritära socialismens planekonomi och byggde istället sitt välstånd på fria marknader som tjänade fria människor. Ambitionen att försöka styra ekonomin politiskt har dock på inget sätt upphört och uttrycks idag tydligast i samband med olika typer av klimatsatsningar. Främja den gröna omställningen. För att nå den här omställningen. Viktigt att göra den här gröna omställningen. Och hela den omställningen som sker i vårt samhälle. Omställningen i transportsektorn. Omställningen av flyget. För att lyckas med omställningen krävs att alla drar åt samma håll. Föreställningen att en pågående klimatkris endast kan lösas genom storskaliga kollektiva satsningar där alla drar åt samma håll är ett kraftfullt emotionellt budskap som skapat ett stort stöd bland väljarna. Samtidigt som den som ifrågasätter satsningarnas ändamålsenlighet ofta utmålas som en fiende till klimatet själv. På denna linje har vänsterekonomen Mariana Mazzucato under flera år publicerat tongivande litteratur fokuserad på hur staten på olika sätt kan och bör styra samhällsekonomin. Kortfattat anser Mazzucato att staten bör formulera uppdrag och initiera stora program vilka mobiliserar hela samhället. Denna mobilisering förutsätts sedan ge ekonomiska ringar på vattnet, vilket i sin tur driver på den allmänna välståndsutvecklingen i symbios med den statligt styrda kommandoekonomin. Denna vision om staten som ekonomisk uppdragsgivare har föga överraskande tagits emot mycket, mycket positivt av politiker och byråkrater i hela västvärlden. Faktum är att den svenska stödmyndigheten Vinnova
vars uppgift är att främja tillväxt och hållbarhet i Sverige, helt nyligen publicerade en bok med titeln Designing Missions, i vilken just Mazzucato personligen berömmer myndighetens progressiva initiativ och dessutom framför en lika överraskande som talande hyllning till miljonprogrammet. Det är dock inte varje land som har ett Vinnova. Livet här genomsyras av minnet av miljonprogrammet, nolltoleransmålet och flera decennier av progressiva samhällsåtgärder för rättvisa. Boken fortsätter sedan med att under rubriken Learning from the Million Program jämställa Sveriges miljonprogram med månlandningen. Uppdraget genomfördes i stort framgångsrikt och 1 miljon 6000 bostäder byggdes fram till 1974. Miljonprogrammets resultat förtjänar att ses i samma ljus som Apollo-programmet. Socialpolitikens bostadspolitiska terräng är nämligen precis lika komplicerad som rymdfärder. För den som inte minns så var alltså miljonprogrammet den svenska socialdemokratins bostadsmässiga motsvarighet till Mao Zedongs stora språng. Storskaliga statliga uppdrag av denna typ ger dock sällan de resultat som dess arkitekter hoppas på. I Kina resulterade det stora språnget i svält och ekonomiskt sammanbrott, och i Sverige resulterade miljonprogrammet i segregation, getton och förslumning, eftersom alla som hade råd undvek socialdemokraternas deprimerande nya betongkomplex. Det sociala ingenjörskapet, eller vad man ska kalla det för, har ju så här i många ögon i efterhand dömts ut som väldigt misslyckat. Ja. Är det alltid genom misslyckat? Ja, nästan faktiskt. Alltså det är väldigt svårälskat. I artikeln Hur kunde det gå så illa från 1977 sammanfattade den svenske mästerarkitekten Sture Lindström miljonprogrammet med följande ord. Istället blev det lagstiftning, kontroll och makt till politikerna för nästan hela slanten. Resultat: en nybyggd slum av tidigare aldrig skådad omfattning. En slum som genom själva sin existens också gör framtidens planerings- och bostadspolitik till ett svårframkomligt träsk. Att den svenska innovationsmyndigheten Vinnova tillsammans med vänsterekonomen Mariana Mazzucato istället väljer att lyfta fram miljonprogrammet som en stor framgång vittnar om hur denna storstatliga kommandoideologi inte bara överordnar de politiskt styrda uppdragen vad människor faktiskt vill ha och behöver, utan även om hur man ignorerar vad som faktiskt fungerar. För fungerar gör nämligen i stort sett inga statsuppdrag alls. Samma år som miljonprogrammet stod färdigt initierade socialdemokraterna Sveriges största industripolitiska satsning någonsin och investerade motsvarande 12 miljarder kronor i ett kolossalt industripolitiskt projekt kallat Stålverk 80. Uppdraget var att tiodubbla produktionen av järn i Norrbotten till 1980 och att öka befolkningsmängden med över 5000 invånare. Dåvarande ordförande i näringsutskottet Ingvar Svanberg motiverade satsningen med följande ord. Jag ser denna investering som synnerligen värdefull för hela vårt land. Att vi längre förädlar en sådan råvara som malm. Att vi skapar sysselsättningstillfällen. Och jag ser den som mycket värdefull för Norrbotten. Satsningen, som skulle ha blivit ett socialdemokratiskt paradprojekt, avbröts dock redan efter 3 år eftersom stålindustrin hamnade i kris. Men innan dess
hade man redan hunnit riva stora delar av Luleås stadskärna och dessutom anlagt flera storskaliga bostadsområden som nu stod tomma. I boken Stålverk 80 – ekonomi och politik sammanfattar de tre forskarna Erik Roist, Ingmar Ståhl och Lars Wohlin kritiken mot projektet Stålverk 80 med följande ord. Att man i själva verket inte kan göra några ordentliga kostnadsberäkningar innan upphandlingen avslutats tyder på en alltför lättsinnig inställning till behovet av förkalkyler. När det gäller Stålverk 80 sker finansieringen till stor del med skattemedel. De som fattat beslutet har i detta fall mycket små för- och nackdelar kopplade till det slutgiltiga ekonomiska utfallet av projektet. Sammanfattningsvis har vi funnit de i propositionen återgivna lönsamhetsuppgifterna vara extremt optimistiska. Detta är det typiska utfallet när satsningar drivs på av staten. I början av 2000-talet satsades miljardbelopp på att Norrland skulle leda världens klimatomställning genom produktion av det gröna drivmedlet etanol. 2006 drevs en ny lag igenom som tvingade alla mackar över en viss storlek att installera pumpar för etanol. Utveckling av helt nya motortyper subventionerades och 2007 kom miljöbilspremien som även subventionerade alla köp av etanolbilar med 10 000 kronor. Dåvarande statsminister Göran Persson motiverade dessa miljardsatsningar med att Sverige var ett föregångsland. Miljöbilarna ökar kraftigt, vi får en ny infrastruktur för detta, produceras i Sverige. Vi utvecklar nya motorer, vi ligger i världsfronten. Och just det här att vi ligger före andra visar ju att ett land kan gå före. Statens frikostiga stöd innebar att etanolsatsningarna blev allt febrigare. På bara 4 år gick den svenska fordonsmarknaden från 2 till 80 etanolbilstyper och år 2008 var 20% av alla nyregistrerade fordon i Sverige anpassade för etanoldrift. Ett par korta år senare fasades så etanolprojektet i tysthet ut. Eftersom man hade upptäckt att etanolen helt enkelt inte höll måttet som drivmedel. Detta ledde till att efterfrågan på både etanol och på etanolbilar kollapsade. Med en sammantagen beräknad samhällsekonomisk kostnad på minst 30 miljarder kronor. Detta är det typiska utfallet när satsningar drivs på av staten. Det är tidstypiskt angeläget att behöva understryka att ifrågasättande av dagens statliga omställningssatsningar alltså inte är en kritik av hållbarhetsarbete i sig, utan bara ett ifrågasättande av sannolikheten att satsningarna kan uppnå de mål man hoppas. Det är i sammanhanget även angeläget att minnas att samtliga av Sveriges misslyckade satsningar historiskt har motiverats med exakt samma argument. Vi går före! Vi skapar progressiva nya arbetstillfällen och vi skapar en lönsam ny superekonomi. This place is at the very forefront of the green transition. Det kluster av satsningar som just nu tvingas fram i omställningens namn får dock alla tidigare satsningar att blekna. För uppdragen att samtidigt elektrifiera Sverige med förnybara energikällor, att växla över till storskalig produktion och lagring av vätgas och att ställa om till tillverkning av så kallat grönt stål är av sådan ofattbar omfattning att det helt saknas jämförbara exempel. Så är det
vad ska man säga, det är inom det möjligas gräns, men det är liksom i det möjligas bortre spann. Allt mer tyder till exempel på att de statliga försöken att tvinga fram mer vindkraft skapar stora förluster. Redan 2020 tvingades det kommunalt ägda bolaget Skellefteå Kraft till exempel att skriva ner över en halv miljard kronor i anläggningskostnader på grund av att kommunen gjort stora satsningar på olönsam vindkraft. Nyligen ansökte även Markbygden 1, en av Sveriges största vindkraftparker, om rekonstruktion efter att under flera år har gått med stora förluster. Jag tror det handlar om att försöka få ut pengar ur ett bolag som är konkursmässigt. På liknande sätt rapporterade Siemens Energy nyligen att man drabbats av 2,4 miljarder dollar högre kostnader för driften av en av världens största vindkraftsparker. Siemens Energy shares tumbled as much as 7% on Monday. That after it said problems at its wind turbine unit would cost it $2.4 billion in charges. It faces problems including loss-making contracts on offshore turbines. The firm also faces quality problems with some models, including wrinkles in blades and faulty gears. The turbine troubles would see its net loss rise more than sixfold in 2023. På frågan om vindkraftsparken nu ska säljas eller läggas ner svarade Siemens Energys vd Christian Bruch att man just nu utreder alla alternativ med väldigt öppna ögon. Vindkraft är viktig, men det är av yttersta vikt att verksamheten är lönsam. Någonting som man misslyckats med på senare år. På snarlikt sätt visade sig den omtvistade reduktionsplikten vara kraftigt inflationsdrivande och ledde dessutom till att Sverige tvingades dammsuga världsmarknaden på slakterirester för att kunna få ihop det bioetanol som utspädningen krävde. Samtidigt saknar det omhuldade gröna stålet ännu sin grundläggande energiförsörjning, och hur investeringsbehovet på någonstans mellan 150 och 400 miljarder kronor ska täckas är oredovisat. Det här är så stora risker för Sverige som samhälle att vi menar att det är väldigt obetänkt att ge sig in på det här för Sverige som land. Och båda projekt hoppas på stöd från statliga Industriklivet med minst 3-4 miljarder var. Inte heller politikens förväntningar på vätgas verkar stå i proportion till vad som är fysiskt möjligt. Mer än 95% av den vätgas som idag används produceras från fossila källor som naturgas och olja. Och att producera grön vätgas genom till exempel elektrolys kräver mellan 3 och 5 gånger mer energi. Energi som alltså inte ens är i närheten av att kunna produceras, och i synnerhet inte i närheten av att kunna produceras med vindkraft. Låt mig än en gång upprepa. Detta är ingen kritik av vare sig klimat eller hållbarhetsarbete i sig, utan bara konstaterandet att statliga uppdrag, statliga ambitioner och statliga klimatmål i sig inte förändrar den underliggande verkligheten. Det är naturligtvis attraktivt för politiker att kunna uppvisa nominell handlingskraft genom att sätta upp ambitiösa mål och sedan frikostligt gödsla dessa mål med hederligt folks skattepengar. Men detta innebär oftast bara att skattemedlen förslösas utan att målen uppnås. Dessutom riskerar de statliga uppdragen att felallokera så stora mängder kapital att hela konkurrensen snedvrids så att företag anpassar sig för att få del av stödpengarna i högre grad än till att bedriva verkligt innovationsarbete. På grund av detta riskerar de stora statliga uppdragen inte bara att slösa bort pengar, utan även att hämma den tekniska utveckling som på riktigt hade kunnat bidra till att lösa klimatproblemen. Detta är exakt vad som fick Östeuropas planekonomier att stagnera. För oavsett vad kommandoekonomer som Vinnova och Mazzucato anser,
så innebär inte beslut om storvulna statsfinansierade uppdrag att själva målen nås. Bara att staten väljer en väg på allt annats bekostnad. För som ett gammalt judiskt ordspråk resignerat fastslår: människan planerar, men Gud skrattar. I synnerhet när det gäller ekonomiska stadsplaner. Vill du veta mer om problemen med en uppdragsstyrd ekonomi, så kan jag rekommendera boken Moonshots and the New Industrial Policy: Questioning the Mission Economy. I denna bok ges historiska exempel på misslyckade statliga satsningar världen över. Länk till gratis nedladdning finns i videons beskrivning. Om du uppskattade innehållet i denna video, så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag säger: statliga satsningar saboterar samhället. Tack för mig och tack för att du har lyssnat. Thank you.